Jag heter Gunilla Axelsson. Yrket jag kommer att prata om är gästgivare. Vad gör då en gästgivare? Jo, gästgivaren ska på myndigheternas uppdrag erbjuda husrum, mat, stall och vagnsplats samt skjutsning. Gästgiveriet ska ligga vid en allmän väg. Skjutsplikt åligger också bönder i trakten. När jag började släktforska tittade jag först på min farfars sida. Då upptäckte jag snart att han kom från en släkt av gästgivare. De har drivit ett gästgiveri i Greksåsar i Örebro län under många år. Den anlades i mitten av 1600-talet när det byggdes en ny väg mellan Nora och Grythyttan. Ut med den anlade man gästgivargården med ungefär 1,5 mils mellanrum. Erik Larsson heter den äldste släktingen som står som gästgivare i kyrkböckerna. Året är 1768. Yrket har sedan gått i arv i flera generationer. Jag tänkte också berätta om hur det var att övernatta på en gästgivargård för riktigt länge sedan. Tysken Samuel Kichel berättar sig om en övernattning år 1568 på en skånsk gästgivargård. Då vi skulle sova rädde vi vår sovplats på golvet. Icke blott männen med hustror och barn ligga vintertid i stugan, utan också hundar och kattor samt ungboskap, såsom lamm, kalvar och getter, samt duvor funnus där inne. Men minst trevligt är att också unga grisar hålla till där, ty de giva en stark lukt ifrån sig och komma om natten och slicka en i ansiktet. Tack vare olika regleringar, särskilt 1734 års gästgivarförordning, förbättrades förhållandena betydligt både för resande och gästgivare. Det skulle finnas gästrum, matsal, stall och vagnslider för de resande. Hade inte gästgivaren råd med upprustningen av gården skulle häradet stå för det. Det här var regler som skulle följas. Gästgivaren fick nu också rätt att ta betalt för logi, vilket inte var så vanligt tidigare. Så här kunde ett besök på en gästgivargård vara när dessa regler trätt i kraft. Fransmannen Domon besökte gästgiveriet i Jönköping 1801 och skriver så här: det värdshus var jag tog in var väl underhållet, ljust och angenämt. Middagsmåltiden var som alla värdshusmiddagar i Sverige ganska slät, men serverades med en utsökt renlighet. Likaledes fägnades jag i min sängkammare av en frisk luft och mycket nätthet. Med järnvägens framväxt och starten av diligenslinjer minskade behovet av gästgivargårdar. Det beslutades då att skilja på gästgiveri och skjutstjänst. Förbud infördes också att servera alkohol till andra än resande. Länsstyrelserna drog då in många gästgivargårdar, en del helt och hållet, och andra omvandlades till skjutsstationer. Gästgiveriet i Greksåsa blev en skjutsstation. En släkting till mig drev det en period. Sedan tog andra över. Tack för mig.